Välkomna allihopa till episod, jag vet inte vilken episod, 5 eller någonting. Jättekul att vara tillbaka, jättekul att ni skriver kommentarer. Jag vet inte, men jag är på riktigt bra humör idag. Så jag hoppas att det här kommer leda till att vi vinner matcher idag. Vi ska börja med först mera kommentarer. Först och främst vill jag tacka en kille. Nu ska jag se, jag fuskar lite här på min telefon. Harry S. Björnsson är i alla fall hans namn på YouTube. Tack så jättemycket Harry. Han hjälpte mig och liksom, han skrev hur man liksom byter laget på FIFA. Och nu så står det Sweden där som ni ser. Och jag har ändrat så att de tre initialerna, ja, jag kan inte visa det här, men de tre initialerna på liksom FIFA visar SWE som Sweden. Så det var det första jag ville göra idag. För det andra så vill jag också tacka er för era kommentarer. Det är jättemånga som vill att vi ska skaffa in Kraft. Jag tror han heter Emil Kraft på höger backsidan. Och sen Ludvig Augustinsson vill ni att vi ska köpa. Så de två ska vi köpa just nu tycker jag. Och sen var det en hel del som ville att jag skulle spara till Zlatans inform och sånt. Men ja, vi förbättrar det lilla vi har och sen så får vi se vad vi samlar till. Här har vi han, Emil Kraft. Ska han joina mitt lag? Välkommen Emil Kraft. Vi försöker buda här på Augustinsson. Hans billigaste går för 1,4 buy now price. Välkommen Augustinsson. Alltså kolla, jag såg den här svensken. Jag ska köpa honom först och främst. Titta på honom, han ser riktigt stabil ut. Jag visste inte att det fanns en svensk i Swansea. Kolla in det här. Han har 5-star weak foot. Vänster mittfältare. Och han ser ut att vara stabil. Så jag tänkte vi provar honom. Varför inte? Sam Larsson har varit lite dålig. Så mina damer och herrar. Så här ser laget ut som jag ska in i min första match. Vi har satt in nya spelare. Den här Svensson här. Och så har vi Petersson, Augustinsson, Kraft och så Ekdolf får hoppa in. Och Jansson hoppar in här istället för Victor Lindelöf. Eftersom han får vila lite. Nu har jag ändrat mig. Låt Victor Lindelöf hoppa in. Och så lägger vi på en sån fitnesskort. Jag tänker inte spela utan Lindelöf liksom. Vår bästa back. Och då har vi hittat redan en motståndare. Och här ska vi se. Det är inte ett jättebra lag. Han har bättre anfall. Oh, han har riktigt bra anfall. Men han har inget försvar. Vad har hänt med hans mittbacker och målvakt? Så, play normal please. Kom igen. Och nu stack han. Fattar inte. Räknas det där som en vinst? Det gör det. Nej, minus. Hallå? Varför fick jag minus? Vad är det här för hacks? Varför förlorade jag matchen? Har vi hittat någon? Oh my days. Jag vill inte ens spela mot den här killen. Ah, ja. Det som är i alla fall positivt är att han kanske spelar mot mig i alla fall. Han sticker inte som de andra två. Vad är det här för lag? Vad betyder de korten? Är det någon som kan förklara för mig? Jag fattar inte vad de Champions League-korten betyder. Bra boll! Vi har Petersson! Kom igen nu! Petersson! 5-star weak foot! Det går in! Det var nog det bästa inlägget jag har fått från vänsterkanten. Augustinsson, kom igen nu! Gå härifrån! Swedish power! Bra Forsberg! Skottfintar! Skottfintar igen! Vänster! Det var det inte tydligen. Bra, kom igen. Vi måste behålla nollan. Bort med den. Jag fattar inte hur den bollen flög. Nej. Det där ska vi inte göra mål på. Eller det ska inte han göra mål på. Ja då. Nej, rött kort eller? Det borde vara rött kort. Ta fram det röda kortet, din fattig lapp. Och så ska jag skjuta härifrån. Jag kan ju inte ens skjuta dessa konstiga frisparkar. Oh, det var faktiskt ändå helt okej. Jag fattar inte. Men nu kör vi. Vi har inte gett upp. Come on. Zlatan. Nej. Hur i all världen gör jag inte mål där? Bra, jag vill också lära mig det där låga inlägg. Kan någon lära mig det? Alltså att den där inte är offside. Bra, bra. Kom igen nu. Det är helt sinnessjukt! Målvakt! Helt seriöst, han står still. Nej. Han vände fint där, jag var helt borta. Vilket skott han gjorde. Nej. Jag kunde inte göra någonting. Jag skapar typ ingenting. Han försvarade för bra helt enkelt. Och där går vi bara ner i rating. Det är inte bra.
Så där mina damer och herrar, jag går in i det här med det här laget i andra matchen. Andra motståndaren har också Victor Lindelöf, det är det enda jag ser. Sen har han en hel del riktigt bra spelare där. Och Frank Lampard som kan också hoppa in där om det behövs någon mittfältare. Han är ändå OP. Nu har vi ändrat också så Zlatan har nummer 10, det ska han ha. Det är därför det inte gick bra, så nu kör vi. Den ska han inte ha. Ah, det är ingen här, det är ingen här, det är ingen här. Snälla släpp inte in. Ah, bort med den. Nu ska det vara den bästa CDM. Åh, vilken räddning av vår målvakt. Det där kunde ha gått illa. Nej, nej. Åh, vilken räddning. Vilken animering. Det är fantastiskt fint detta FIFA. Här har vi Ymirkraft. Så fattig den här domaren är. Jag måste vara engelsk eller var han nu kommer ifrån. Min mittback, hallå. Alltså, jag vet inte hur han gjorde det där. Men det där var... helt klart ett mål om inte han gjorde det där. Ja! Men! Du är så dålig! Vem är du? Visa mig ditt namn! Visa mig ditt namn! I fegis har du sålt dig direkt! Öppet mål! Yes! Fy vad arg jag är! Gå härifrån! Ja, snälla! Nej, är han offside? Zlatan! Varför gick du offside? Hugo, alltså. Man vill bara gråta. Hur går den igenom? Det ska ju inte hända. Jag har två CDMs. Det är mål. Det är mål. Olsen. Kom igen. Där då. Mycket bra. Kom igen nu. Nu kör vi. En till. Yes, så fattigt mål. Det är det sämsta jag har gjort. Men jag bryr mig inte. Det är 2-0 för svenska landslaget. Men hur går de här bollarna igenom? Det går... Oj. Alltså får jag gult kort bara för att jag är så himla biffig. Nej. Vilken... Vad är block? Block heter det. Jag har glömt svenska till och med. Kolla in det här. Jag som styr Lindelöf. Mycket bra gjort, Lindelöf. Så, vi är så dåliga på att nicka. Det är mål, det är mål, det är mål, det är mål. Skjut långskott, Larsson. Det var riktigt bra. Isak här. Jag har sagt fel förut. Jag sa Isak Thelin och sånt. Det här är Alexander Isak. Jag är helt borta. Isak Thelin, direkt! Direkt! Ja, det är klart. Andra gången han får typ upp ett mål. Isak Thelin! Han heter ju inte Isak Thelin. Och så säger jag det igen. Det gick tunnel! Oh my days! Vilken bra räddning, Olsen! Vilken match du gör! Bra där! 2-0 för Sveriges landslag! Vi kör matchens sista, eller episodens sista match. Vad har vi här? Snälla, inget CP-bra lag. Helt okej. Okay. Alltså jag känner att jag står rätt. Nej! Nej! Som tur och äckelmål. Hallå, din fattig... Ah, det är mål. Om det där är mål... Vi byter ut honom. Jag pallar inte. Sebastian Larsson! Vad gör du? Passa bollen! Jag kör 4-4-2. Jag byter in Isak. Vi får se. 4-4-2, nu kör vi. Isak vägrar spela striker. Byt ut honom. Byt ut hela mitt lag. Det vill jag göra. Oh my days. 4-4-2. Där. Så ska vi köra. Konstigt spel. Jag bytte ju formation där. Den vägrade ju. Nu förstår jag varför Isak är i mittfältet. Nu börjar vår comeback. Nej. Det där gör han riktigt bra. Jag vet inte vad han gör. Sladda på skott. Turmål! Det ska vi alltid tacka. 1-2. Kom igen. Generellt är det här ett mycket bättre upplägg. På hela formationen. Kom igen nu. Nu kör vi. Isak! Kom igen nu. Den vinner vi. Vi grisar in den. Zlatan! Jag hade hoppat upp här som en galning. Kanske är bra att jag inte gjorde mål. Nej, jag skojar.
Skjut och få iväg något! Nej! Nej! Nej, nej, nej! Jag förlorade den matchen, men det var spännande. Det var kul att köra 4-4-2, men jag tror vi behöver en annan anfallare än Isak där, alltså. Och där går vi ner igen. Oh, mina damer och herrar, det var allt för den här episoden. Vi har vårt svenska lag här och vi har en del coins. Hur mycket? 7000 coins har vi. Och ja, jag vet inte om det är så att ni vill att vi ska köpa in en annan spelare. Men är det så får ni jättegärna säga till. Har ni förslag på hur vi kan göra så att laget blir bättre får ni också jättegärna säga till. Hoppas att ni tyckte om den här episoden. Oerhört kul att ni kommer och tittar och kommenterar. Och jag uppskattar precis allting och jag läser alltid era kommentarer. Jag önskar er en fortsatt trevlig dag och vi syns i nästa episod. Ha det gött allihopa!